Ja, men då har ni barnen i helgen då. Ja, det blev ju så. Ja. Putte skulle ju haft dem först. Ja, just det. Men jag och Klabbe sa det, vi kan ta. Ja, men Klabbe är ju så bra med han barnen. Han är ju där. Ja, gud, och det låter så typiskt att säga nej, det, men han Monica, är så nej, bra. Ja. Han är så lugn och trygg. Ja, och, men jag ser hur han hanterar situationer och hela grejen. Ja, och det är ingenting mellan barnen. Nej. De är så bra överens, tycker jag, så tryggt där hemma. Ja, gud. Ja. Jag är så glad för din skuldgumman eftersom det var det som det var, alla turer. Det är så skönt. Gud, jag håller på att ta livet av ett tag. Gud, jag vet det. Men så är det. Vad ska ni göra då? Här, vi pratade om kolmålen, gjorde vi. Ja, men det är kul. Mm, men så sa kul. Vi det att Moa klarar inte en dag där. Nej, hon är ju... Och ska man lägga pengar på biljetter, då vill man vara där en dag. Ja, precis. Så att det blev ju, Lejan blev ju förkrossad. Ja. Och det var ju lilla syster som förstörde ja, och så. Då. Men, ja. Men då gickte ju farmor in och sa det att ja, jag men det kan ta med Lejan ja, en dag och ja, åka dit. Hon gillar ju det barn. Ja, det går ju jättebra. Ja. Så det är, gud, så skönt. Men ni kan väl åka till Ilikanen då istället med Moa? Åh gud, jag var där förra helgen. Jag var där förra helgen. Var du där? Takeda och Linus Svenning. Åh gud! Ja, gick åt alltså. Det var... Takeda har jag ju sett, det är ju Stefans favorit. Ja, och det är hans just nu. Ja, men Linus Svenning var... Det är, jag kan inte, jag finner inga ord alltså. En sån känsla i den rösten och liksom hur han förmedlar texter och... I slutet så spelar Takeda då. Och han sjunger. Och Linus sjunger. Ja, Linus sjunger en hemmagjord låt då, som handlar om hans farmor som har gått bort då. Ja. Och det berörde mig väldigt mycket. Jag tänker ju på farmor såklart. Ja, Birgit. Ja, det var ju. Vet du att jag tänker på henne ofta? Jag gör, hon var så varm och fantastisk. Ja. Men så blir det, vet du. Det blir ju så att ta sin tid. Ja, gud, jag vet det, det är så. Ja, så är det. Så är det, vet du. Så är det. Om du inte vet hur man sågar ut hjärtat kan du be karsloken där hemma att göra åt det. Ta tuschpennan och skriv carpe diem det finaste du bara kan. Sen tar du sytråden och för den genom hålet på hjärtat och binder fast den i kransen.